Säg så här, om jag är naiv när det gäller politik och jag skulle säga så här att jag hoppas att SD blir riktigt, riktigt stort det här valet. De kommer bli fullständigt hopplösa att förhandla med för då kommer de kommer inte sälja sig billigt. Och då kan det bli en stor koalition mellan M och S. Det är lite mitt önskeläge. Men Magdalena Andersson har jag en stor respekt för som ekonom. Att hon är en väldigt duktig ekonom och sen så när det att stå och slåss gyttjebrottning i TV och sånt där, det är inte hennes starkaste gren. Men hon är en kunnig person och en pragmatisk person. Så att det skulle kunna bli ganska bra. Och där ser man ånyo Tyskland, att man säger att det mindre partiet brukar krossas i en koalition och så har det varit i Sverige med Miljöpartiet. Men Miljöpartiet i Tyskland har klarat sig alldeles utmärkt i den koalition som är just nu.